Kom igjen!
Jobba igen, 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 jobba igen
Hallå! Hej, hej! Kom igen! Stant, stant! Lyfta, lyft! Kom igen!
Kul om man åker upp för backen här, ja, så är det någonting kvar. Utan att jag vet att jag kommer på backen. Bra jobbat! Joel! Ja, man går upp, då måste du falla ner och inte få honom så här. På mitten. Är fram, är fram. Cedric, upp på tonen, visar du! Vi går bra. Leo, gå in och hjälp till där! Vad kan du? Ja, men det är inte, alltså ett kilbär och då är det längre än det var. Ja, men sen när man ska ta igen den där. Det var lite lång tid tillbaka. Ett kilbär och då. Kommer du igång sen? Nej, på stöd idag. Ge mig ett del med. Men ni är igång nu då. Det finns ett hamstrå för oss alltså. Ja, jag tänkte fånga det. Men vi var inte riktigt bra som var. Sen så hittade vi en förtjänst. Jole! Jamen, hej! Kom, Erik, du måste prata med mig! Men, Leo! Leo! Jag har min bil mycket.
Jobba!
Nu får de ta och göra mål här. Come on.
Vad fan alltså. Upp i laget! Joel! Upp! Kom igen nu, kan du ta in nu? Ja, det är
Albin! Albin! Jobba, jobba! Med Joel Strand här och... Bra, det var jag. Hej! Fel, domar. Han vill jobba in där nu. Han är sen. Jag har gjort det. Jag har gjort det. Kör, kör! Där! Hörntaggar, kom igen! Hörntaggar, kom igen!